är det? Liam har frågat chans på mig. Kolla! Wow. Ses sen. Undrar hur det känns att få en sån lapp. Nomi, Liam har frågat chans på Jemina. Hon har fått en lapp. Men alla killar gillar Jemina. Ja, det är sant. Oh my god, Liam har frågat chans på mig också. Ja. Men vad ska Jemina säga? Jag vet inte, men det går innan hon kommer tillbaka. Det är från Liam. Jag har också fått den. Har Liam frågat chans på dig också? Mig också. Förlåt. Alltså Hedda, det är inte du som ska säga förlåt. Det är Liam. Kom. Vi säger nej. Vad är det här? Kom igen. Kör. Vad är det här för något? Var det du? Det var inte jag! Det gick jättebra! Ja. Alltså, Jemina är så cool. Alltså, det är mycket roligare att vara med henne än med Liam.